Jo, vi har fått en dom idag från Nederländerna. Vi hade ju begärt att få tillbaka boken Nippon som blev stulen från Kungliga biblioteket. Vi hade begärt att domstolen skulle bestämma att boken skulle lämnas tillbaka till Sverige. Den här domen gick tyvärr inte våran väg. Vi har förstått att det beror på att man tycker att vi har väckt vår talan för sent. Vi kan inte säga så mycket mer om domen idag därför att den är på nederländska och vi förstår den inte. Men vi håller på att få den översatt. Vad man kan säga är att den här domen går att överklaga. Och den kan överklagas senast 15 april i år. Så när vi får domen på engelska så ska vi läsa och begrunda och se om vi ska gå vidare.